Här är uppgift 10. Ska vi lösa en trigonometrisk ekvation. Det är till och med en trigonometrisk grundekvation. Och de har ju en lösningsmetod som är ganska standardiserad. Det som kan vara lite jobbigt med den här är att vi har ingen miniräknare att tillgå här. Så vi ska försöka lösa den med hjälp av formelbladet istället. Men låt oss börja med att konstatera att... Nej, låt oss börja med att skriva av den. Därefter konstaterar vi att här står det cosinus någonting. Ska vara lika med roten ur 3 delat på 2. Cosinus är detsamma som x-värdet. Så x-värdet i enhetscirkeln ska vara roten ur 3 genom 2. Ja, vad är det? Det är typ ett positivt tal. Ungefär där. Det finns alltså två sådana punkter som har det x-värdet. Dels den där och dels den där. Den första någonting och den andra någonting. Om vi då börjar med att göra lite plats. Det här första någonting säger att vi ska ta reda på vilken vinkel är det där uppe som har roten ur 3 genom 2. Och vårt andra någonting kommer vara precis lika stor fast riktad nedåt med ett minustecken framför. Jag tar fram formelbladet, vilket jag har gjort där. Och låt oss då hitta de här exakta värdena. Ja, de finns här. Längst bak på formelbladet. Och för att ni ska hänga med på vad jag kollar på just nu så tar vi och skärmdumpar den här tabellen. Den är jättebra att ha koll på, för den är väldigt nödvändig för att lösa sådana här om man nu inte har hållit på ett tag, för då lär man sig vilka vinklar som dyker upp. Men här sökte vi roten ur 3 halva och det skulle vara cosinusvärdet. Så vi söker alltså roten ur 3 halva, cosinusvärdet. Det är vinkeln 30 grader helt enkelt. Och så kan man ju då ta 1 gånger 360 ska jag skriva. För att man kan ju komma dit till den här lila punkten genom att åka flera varv. Och här också minus 30. Och så kan man åka flera varv. Det här var ju vad som gällde för vårat någonting. Vårat någonting i det här fallet var detsamma som, ska jag lägga den här. Var detsamma som 2x. Ja, det här blir ju jättebra. Så. Man kanske kan läsa någonting om det där. Om man försöker. Typ, det här blir väl fint. Låt oss ägna oss åt någon vettig fortsättning. Jag var att någonting var 2x, vilket innebär att vi nu byter tillbaka till 2x på de här. 2x ska vara 30 plus 1 gånger 360. Därmed löser vi den som en vanlig ekvation. Dela allting på 2. Då står det 15 plus 1 gånger 180. Och så gör vi detsamma med nästa någonting. Och då kanske någon undrar varför krånglar jag och skriver inte bara plus minus direkt. Det får visa den generella lösningen. Hade det nu varit en förskjutning på den här cosinuskurvan, det hade stått typ cosinus 2x plus 60. Så hade ju inte de här plus minusvärdena blivit likadana. Eftersom vi hade fått en konstant som man skulle ta hänsyn till i ekvationslösningen. Så genom det här tänket så gör vi en generell lösning. Men det är klart, är man lite tränad ser man ju direkt att är det ingen sån där konstant, då kan vi direkt skriva plus minus. Så gör vi inte det onödiga jobbet. Om man nu tycker det är ett onödigt jobb. Ja, här har vi löst den. 15 plus 1 gånger 180 eller minus 15 plus 1 gånger 180. Och där är då svaret. Det jag gör nu är bara för att någonstans visa vad det är för värden som uppfyller det här. 15 är en. Vilken är nästa? Ja, det är den vi får om vi skulle tagit
Nästa hitåt är minus 15. Minus 15 plus 1 gånger 180 är 165. Så den är nästa. Sen plus 15 plus 1 gånger 180 är 195. Och så på det här viset kommer det hålla på. Ja, där har vi löst den. Förhoppningsvis begripligt.